Jag sitter i MG Marvel, den nya bilen från MG, som följer upp succén med ZS. ZS är ju en av Sveriges mest sålda elbilar trots att den bara har funnits några månader på marknaden. Men jag tror faktiskt att den här bilen kan göra ett ännu större avtryck på vår marknad och kanske liksom skaka om hur vi svenskar ser på bilar, hur vi köper och göra ett ännu större hot mot de etablerade biltillverkarna. Jag ska förklara exakt varför jag tror att det kommer bli så. Vi människor är ju skojiga. Låt säga att korvkiosken i vårt kvarter måste stänga på grund av att det inte finns några kunder längre. Då blir vi upprörda. Men säg att en stor fabrik i Japan måste stänga. Man lyfter inte på ögonbrynen någonting på det. Och sen så fokuserar man på det som händer nära en själv. Men om vi får höra att den här fabriken i Japan som brann tillverkar halvledarchips som sen påverkar hela världens bilindustri, vad du kan köpa för bilar idag, kanske ett halvår framåt, då börjar vi fundera lite grann. Och det är det vi måste göra. Vi måste zooma ut för att se den stora bilden. Och den här bilen är just en utzoomning. Många av oss vet ju inte vad som händer på den kinesiska bilmarknaden. Men när MG kommer till Sverige, då börjar det så sakteliga gå upp ett ljus för oss. Och vi ser faktiskt vad som håller på att hända. Och det är riktigt stora saker. Den här bilen visades 2017 och då hette den RÖV. Alltså det är en variant av Rover fast på kinesiska. Och då visades den först som en elbil, men det blev ju en fossilbil, en förbränningsmotorbil till att börja med. Och den finns alltså nu som elbil och i Europa heter den MG och i Kina heter den fortfarande RÖV. Designen är ju ett steg uppåt mot de tidigare MG-bilarna. Så att jag tycker att den är helt okej. Den ser sportig och modern ut. LED-lampor. De har inte någon stor grill här utan de har verkligen visat att det här är ju en elbil som inte behöver lika mycket kylluftsintag. Det är en sportkupé, SUV-kupé. Vi kan titta runt lite grann på den. Markförgången är bara 13,5 cm så det här är ju ingen offroad SUV på något sätt. Det är ju en kupékaross, det är liksom en stadsbil det här. Och däcken som sitter på här, det är ju 45-profils Michelin-däck och jag tycker att man är smarta. Hade man satt på ett kinesiskt konstigt varumärke som vi inte alls vet om vad det är för någonting, då hade vi blivit skeptiska. Med Michelin, det är bra grejer. Så då blir vi trygga och säkra. Även om de kinesiska däcken kanske skulle vara lika bra, det vet vi ju inte. Men vi köper varumärken som vi tycker om ibland. Och när man mixar det här konstiga varumärket som är MG med kända saker, då blir det bra. Det här är ju en konkurrent till Volkswagen ID4 eller alla de här nya moderna lite familjesuvarna. Men bagageutrymmet är bara på 357 liter här bak. Och det är ju lite litet. Det beror inte på att den är liksom för mycket kupéstuk utan att bagageutrymmet är ganska lågt. Tittar vi in under här, Albrote, så har vi dels då ett Bose-system som tar en hel del utrymme. Men också, tittar vi lite mer här, så ser vi att här finns det ett batteri. Och det visar ju som sagt att det här inte är en dedikerad elbil från start. Och när nästa generation kommer, som kommer vara från grunden en elbil, då jäklar säger jag bara. Här under, om man köper den bakhjulsdrivna versionen så får man ett jättestort utrymme här på 150 liter. Men den här versionen med fyrstift, då är det ingenting. Då kommer man åt batteriet här och sen kan man kika in på motorn och grejerna här. Men det tappar ju väldigt mycket lastkapacitet. Så, interiören känns modern. Den domineras ju av den här 19,4 tums stora skärmen som ligger lite grann här. Man kanske skulle tycka att man vill ha haft den längre fram så här möjligtvis, men jag tycker den funkar bra och den går ju väldigt lätt att använda även för passagerare. Det finns mycket funktioner i den här bilen. Alltså den saknar ju ingenting modernt som du får i en lyxbil. Och det är väl det som är kanske det som imponerar. Och det är också så att de här funktionerna, mycket av de här funktionerna, de kostar ju ingenting att stoppa in i en bil. Det är ju elektronik och programvara och de här kommer att kunna ladda upp ny programvara till infotainmentsystemet over there. Så den kommer att kunna uppdatera sig, men den kan inte uppdatera själva motorstyrningen eller alltså själva bilen, men all infotainment kommer att kunna uppdateras.
Och metallkvaliteten. Det kanske låter lite tunt om man bankar här, men det man kan ta på ytorna, som de flesta ytor man kan ta på, känns väldigt bra. Snyggt tycker jag det här integrerade luftinsläppen här. Det finns också ett partikelfilter här som ska göra luftkupén väldigt ren. Vi har en bra växelväljare här, enkel och lite stuns i. Vi kan välja körprogram, vi kan välja regenerering. Och den tidigare MG ZS, den hade ju en extremt långsam navigator. Men den här är ju alltså i par med vanliga bilar. Helt enkelt, det fungerar bra. Det enda som inte fungerar i den här bilen, den kommer från Luxemburg. Jag vet inte om hur det är med hur det kommer bli på bilarna som kommer till Sverige. Men den ger mig inte exakt den rutt jag behöver och var jag ska ladda. Så att jag måste liksom hålla koll själv på när jag ska ladda. Då är det ju inte så bra. Det är inte modernt helt enkelt. Så att det är klart att den ska kunna hjälpa till med sådana saker. Instrumenteringen funkar bra. Den har den här visningen när man kör med farthållare eller ja, och så vidare. Den ser ut precis som Teslas, de här små bilarna som rör sig. Och man ser vad andra bilar är i trafiken. Undrar om man har samma leverantör där. De har ju Bose-anläggning som sagt i 9 högtalare som ingår i standard i den här versionen. Och de låter bra. Stort glastak som man kan öppna upp om man vill. Och även dra för en gardin. Stolarna har både uppvärmning och fläkt. Alltså, allt möjligt du behöver i den här bilen finns ju. Den är förberedd för 5G och den tillverkas tillsammans med Huawei. Hela systemet är framtaget med Huawei, kinesiska jätteföretaget. Och det kan man ju tycka precis vad man vill om, och det ska man väl göra också förstås. Navigationen är som sagt enkel, du kommer kunna ha Amazon-musik uppkopplad. Och jag tror det är 10 olika körhjälpssystem i den här bilen. Så att allting finns här. Här har vi också laddning för mobiltelefon. Så. Kopphållare. Det här är pianolacken. Jag vet inte om den känns jättedyr, men den känns på par med det mesta på marknaden. Den här plasten här är lite billig, men man kanske inte tar där varje dag. Däremot en sak som jag tycker känns lite billigt, det är det här instegsplastskyddet här. Det ser repigt ut på den här bilen som inte har gått så långt. Jag undrar hur det kommer se ut om några år. Lädersäten, riktiga lädersäten. Alltså skinnet känns helt okej. Jag sitter bra. Kan naturligtvis elektriskt justera alltihopa med minnen och så vidare. Så att all lyx som man kan tänka sig behöva finns ju här. Och allting fungerar också bra. Dags att titta baksätet. Baksätet. Kliver in här. En helt okej klang i dörren. Inte så bra lårstöd. Inte så mycket plats för fötterna. Mittenplatsen, vi slipper ju en kardantunnel. Det är vi glada för. Men inte direkt bekvämt här. Men som sagt, det här är ju från början en fossildriven bil, en förbränningsmotorbil. Men de har tagit bort kardantunneln. Det finns ett mittarmstöd här. Med en liten mugghållare här och lite fack här. Och här bak finns det faktiskt 2 stycken elmotorer. Och en växellåda, en 2-växlad låda som ska göra så att den växlar upp på högre växel när man kör på landsväg för att spara energi. Men jämfört med konkurrenterna så är den inte energisnål. Den ligger runt 19-20 kilowattimmar på vanlig körning. Så det är inte det som är grejen med den här bilen. Så finns det då naturligtvis en elmotor fram om man väljer den starka versionen. Då får den totalt 288 hästar. Den svagare versionen har 180 hästar. Prisnivån är inte bestämd än, men de säger att den kommer landa från 490 till ungefär 550 000 kronor. Och med den här utrustningen så är det ett riktigt bra pris tycker jag. Här laddar man förstås upp sin bil. Hemmaladdning 3-fas mot MG ZS som bara är 1-fas. Så att du får 11 kW, så det är mycket bättre laddning hemma i den här bilen. Däremot snabbladdningen ligger upp mot 90 kW. Så att den är inte supersnabb, den är ju
ganska medioker, men det finns många bilar av fina varumärken som inte är bättre heller. Den tar runt 40 minuter från 5-10% till 80% att ladda, så det är ingen snabbladdare. Räckvidden uppges till 400 kilometer och jag har fått ungefär 350 kilometer när jag varit ute och kört, så att det är inte heller något sånt här räckviddsmonster. Batterikapaciteten ligger på 70 kilowattimmar. Och det här är inte bilen som du liksom maxar din långkörning med. Utan det är naturligtvis mer en vanlig vardagsbil eller commuter. Men det är klart du kan åka långt med den också. Det gör man ju även med ZS om man vill det. Men den ligger inte i framkant vad det gäller batteriteknik, skulle jag säga, eller i alla fall batteriprestanda, körning. Däremot så har den vehicle to load, så att du kan ladda upp en annan elbil eller någonting annat med den här bilen upp till 2,5 kilowatt. Och där ligger man ju framför de flesta konkurrenter. Det är bara Hyundai än så länge och Kia som kan erbjuda det. Så det är smart. Ska vi se. Nej, den här bilen har ju ingen krok monterad. Det ska gå att göra det och då får den dra 750 kilo, vilket inte är speciellt bra. De bilarna som är bra drar ju 1600 kilo bland elbilarna. Däremot så går den 4,9 till 100 med fyrhjulsdrift och 7,9 till 100 med enbart bakhjulsdrift, och det är bra. Om du gillar tidningen så har jag ett väldigt bra tips just nu. Man kan få de här Defunk hörlurarna som jag har provat och de funkar riktigt bra. 22 timmars batteritid, 12 meters räckvidd. De kostar i butik 500 kronor. Man får dem. Man får 9 stycken utgåvor av Automotorsport. Och om man slår till just nu och tar en prenumeration så får man också den här bilkatalogen som bara den kostar 150 kronor i kiosken. Med all världens bilar. Du kan läsa på om alla de här nya kinesiska bilarna. Och det här är ju bilkatalogen 2021, men du får nummer 2022 förstås. Allt det här tillsammans är värt över 1300 kronor, men vi säljer det just nu i prenumerationspris, brakpris skulle jag säga, för 399 kronor. Så att gillar du vår tidning, vill få in alla de här siffrorna, allt det här djupare informationen, plus att du kanske har behov av ett par bra hörlurar, slå till, säger jag. Så undrar man då, hur är den här bilen att köra? Väl det är vi intresserade av förstås. Och jag säger så här, den är väldigt trevlig, lättsam, bra respons naturligtvis. Och den känns faktiskt lättare än konkurrenterna tycker jag från Volkswagen-koncernen ID4. Den är lite snabbare i språnget. Den väger också runt 1900 kilo den här bilen, så att den är inte ett tungviktsbygge. Styrningen är följsam, trevlig, inte världens mest informationsrika styrning, men trevlig och lättkörd, och den är förvånansvärt sportig. Den har lite grann av det här Tesla-rycket i sig när man gasar på. Den gör att den är skojig och trevlig och lättkörd, och så drar den på ett väldigt bra sätt. Så att, jag säger inte att den gör inte bort sig på något sätt som körbil. Komforten, fjädringen, det är ganska stora ljud på den här bilen. Den kan vara lite klonkig över ojämnheter, men är asfalten bra och jämn så funkar det alldeles utmärkt. Ljudnivån, jag har inte någonting att klaga på där heller. Jag måste nog köra den mot andra bilar samtidigt för att kunna säga bu eller bä där, men det finns ju ingen anledning rent körmässigt att inte välja den här bilen. Nu har vi valt sportläget, det finns olika körlägen, och så trycker vi på och den rycker iväg och det får lite kittel i magen. Funkar väldigt bra. Sen finns det 3 stycken regen-lägen, 1, 2, 3. Ska vi se. 2 och 3 där. Och då så bromsar den in, men det är inte som en Tesla att den stannar till, utan den bara bromsar, så du har inte den här fullständiga enpedalskörningen. Men väl en ganska bra regenerering. Man känner tydligen att den bromsar in. Viktfördelningen är 50-50 med den här versionen med fyrhjulsdrift. Den har förstås en låg tyngdpunkt som alla elbilar. Den är trivsam att köra.
lättsam, enkel. Lite sportig helt enkelt i den här versionen med 288 hästar tror jag det var. Hur sammanfattar man den här bilen då? MG säger att de kommer med ny batteriteknik i höst och 2025 kommer man med solid state-batterier, så att utvecklingspotentialen är enorm. Och det är egentligen det som är den stora grejen med den här bilen. Den här visades alltså 2017 och kom nu. Man undrar ju på hur ser de bilarna ut som kommer om sig 5 år. Då är det bara håll i hatten för hela bilindustrin. Min första iPhone köpte jag ju för massa år sedan. Då hade den teknik som inte de andra hade. I dagsläget kan jag ju faktiskt köpa en mobiltelefon som har samma teknik som de dyra fina varumärkena. Och det är samma sak med bilindustrin. Den här bilen har ju all modern teknik som finns. Den gör det väldigt bra. Den är inte på något sätt outstanding, men den har tekniken och den finns där. Så att nu egentligen, om premiumtillverkaren ska överleva, då måste man bygga in mycket saker i sitt varumärke, eller som iPhone gör, Apple och så vidare, att man bygger in lojalitet, att man behöver den för man vill, det är smidigt att komma över till nästa. Man bygger in dem i ett speciellt infrastrukturnät, eller vad man säger, med tjänster som man vill behålla. Det är kanske det som bilindustrin måste göra. Har jag nu varit för positiv, kan man undra. Vissa tycker naturligtvis det. Och visst, det är liksom, den här gummilisten är inte speciellt bra. Den skulle jag faktiskt ta bort om jag skulle äga bilen. Den här dörren här på passagerarsidan, den sitter in liksom löst själva. Där ja, så, det sitter löst. Så att den är inte helt klanderfri vad det gäller detaljkvalitet, men det här är kanske också en väldigt tidig bil. Sen så har den ju 5 års garanti, Volvo ger 2 års garanti. Det är inte världens bästa bil, det är inte det som jag säger, men jag säger att den är helt okej, och är priset bra så kommer många att köpa den. Så enkelt är det.